De går lite på tvären där, men hon reder ut det där. Kicka Åberg, hon hamnar där mot åt fel håll och blir stående på Kaliasson. Och då har vi ytterligare en placeringsförändring där uppe i Tantorvarna. Ja, de byter plats och står härliga till. Men till slut ska vi se när de kommer ur den här kurvan då. Vem är det som håller ledning? 613 lyckas. Ganska plockhedig från Vimmerby. Tredje har vi 606. Nej, det är inte alls 606. Jag tänker att vi ger det där på delplatsen. Jag ska ha på 611. Vi börjar jobba på det. Då har vi på tredje Jessica Åberg. På fjärde har vi samt på 607. Det är min som går till lite grönt. Utan har vi till linje på Sundsvall. Det kanske jag får se, vi tar hemma klubben som har ju tunga plannen. Och satt en siffra fel på andra sidan. Där står det 606. Och här står det 609. Och därför har man inte kontrollerat. Kika Åberg är fortfarande trea. Hon attackerar där nu. Ska vi se om hon har visst. Hon hittar en lucka. Hon lyckas ta sig förbi där på insidan. Och så på andra satsen får man hamna till. Och sen den första satsen. Vi ser när han kommer in mot målet här då. Det blir det hemma seger för Katja Frosted. Vana plats där kommer tredje där får vi in 609 med täten. Och på en fjärde plats där kommer 613. Och det är Anna-Lena Forsstad från Jönköping. Och sen har vi en bil i alla fall från Berghög. Ja, och vi har vår eminenta bärgningsperson.